Men först är det Louis Eriksson som jobbar, får hjälp av Zetterberg. Vinner loss den där Louis, det är bra gjort. Ingen slåssituation från början. Och jösses, vilken tackling här Kronvall. Jösses, hur gick det med den lettiske spelaren? Han är liggande. Svenska spelarna i båset viftar faktiskt på domaren att han ska blåsa av. Han Niklas Kronvall med sin Kronwald-tackling. Han kallar sig för väggen Kronvall. Kronwald på den lettiske spelaren. Och det var precis i det där ögonblicket när de lyfter upp spelet och Kronwall sätter tacklingen full kraft rakt in. Och träffar han inte huvudet där på den lettiske spelaren? Ja, men letten tittar ju ner och Kronwall kommer upp med ryggen. Det är ingen armbåge, det är ingen axel, det är ingen ö-klubba. Det är bara en stor rygg och en stor rumpa. Och det är Kaspar Savlietis som går på den där supersmällen. Han gör sin tredje VM-final i Nordamerika en sväng. KHL-erfarenhet har han också. Men jag tror aldrig han har... Titta, han är alldeles omtöcknad, pojken. Han har nog aldrig varit med om en liknande smäll i hela sin karriär. 24 år gammal. Men det är alltså en korrekt tackling. Ja, absolut. Absolut. Det är det som är Niklas Kronwalls styrka. Att han kan tackla rent, hårt och ja, väldigt... vad ska vi säga? Ja, väldigt hårt. Men... Och just i det här läget, titta här nu, när spelaren tittar ner på pucken har ingen aning om att Kronwall kommer och så backar han in igen. Han har ju fått en del påskrivet på sig i Nordamerika för att han lämnar isen. Att skridskorna lämnar.